Och att det är himmelens prydsarmat rakt med bälte av guld och av sylvs och ljust. Den blåe, den bleike och myrke drakt av natt, av ljus och av halvljus. Då brejde er drakt i ut under din fot. Men jag som är fattig, äg bara min dröm. Och drömmarna brejde